Alltså, vad fan är bordet någonstans? Snälla då, det blir helt festligt för hela laget och Isak ska mima till Melodifestivallåten. Var ska man sitta när man beställer liksom? Ja, men du får ju ta en vagn som alla andra då och gå runt. Men det finns ju inte ens några menyer här. Hur ska jag kunna se vad jag ska köpa? Ja, men du får en lista som alla andra. Det är som den här helfestliga listan då på roliga saker som händer på lägret. Alltså, nu kunde jag inte hitta David Lagercrantz då, så jag har faktiskt gjort en lista själv. Då ska vi se... Alltså Hamren, jag hittar ju inte något av det här. Vad finns det någonstans liksom? Vanlig mat, vanligt bröd, vanligt kaffe och det. Bröd har du där och kaffe är där borta. Alltså att, på lägret har vi förresten väldigt vanligt kaffe då, för det varenda förbundet hade råd med det, om man säger. Sluta snacka skit liksom. Gå och köp någonting till min lillgrabb istället och okay. Ta inte på mig. Nej men förlåt. Ta bort han. Skämtar du med mig? Här finns ju hur mycket bröd som helst. Hur ska jag kunna veta vad som är vanligt bröd liksom? Hej, hallå, du där. Är det vanliga varor du har i korgen här eller? Ja, det är. Ja, grymt. Då är det mina varor nu. Jag får en helt vanlig tusenlapp liksom. Varsågod. Men om du har problem med det priset, då är det bara att du snackar med min och det är inga problem. Men det där är ju min middag. Nej, det är min middag nu, absolut. Zlatan handlar som en vanlig kille, la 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 la. Zlatan, vad tror du om den här till lillgrabben då? För barn 1-3 år, liksom. Idiot. Vincent är inte så liten. Jo, men var det till honom? Jag trodde du var lillgrabben att du menade Isak då. Men ta inte på mig. Men jag hade ju inte gjort det. Du hade ju handen där. Det var innan jag hade...